Ja, vi är på Carpatica restaurang i Hounslow. Och tänker att det är dags för lite rumänsk mat igen. Jag har inte ätit sedan i påskas. Smakar det bra? Mm, det är så det. Trevligt litet ställe det här. Det blir dåligt med rumänska restauranger i Mexiko, så att vi får passa på här. Nu tystnade musiken, så nu tystnar jag också.